Det är nu över 300 år sedan kyrkoherden i Mora, Andreas Wallenius, skrev den gamla dalvisan om sommaren sköna. Det var vid samma tid som häxbålen började tändas i Siljansbygden. Och det här är en berättelse om de stora häxprocesserna i Dalarna år 1669. I Älvdalen började rannsakningarna redan under pingsthelgen 1668. Och det blev upptakten till de många dödsdomarna. Vi har byggt berättelsen på utdrag ur rättegångsprotokoll från den tiden. Manus och regi Rune Lindström, som också spelar en av rollerna. Berit Norén upplever i Fäbodkullans roll en fruktansvärd häxprocess, precis som den utspelades på 1600-talet. Tyst det. Då skulle du varit med förr i världen. Då var det liv och rörelse här uppe. Korna roma och skällorna de kläppte och vallkullorna de kulade så det ekade bort i bergen. Kom nu så går vi in. Är du rädd för åskan, lilla barn? Ska du inte vara. Här inne har vi det skönt och tryggt. Morfar. Ja, och häxprocesser. Vad var det där för någonting egentligen? Det var den värsta andliga pest som någonsin drabbat vårt land. Och ändå var det bara för 300 år sedan som man började tända häxbålen här uppe i Dalarna.
En sommardag år 1668 predikade kyrkoherden i Mora, Elof Skragge, för sin gudfruktiga församling. Mörksens första stiger ned, hotande och vred. Säger Martin Luther. Ja, han visade sig själv livslevande i all sin behonade hiskelighet framför Luther på Wartburgs slott. Men Luther tog sitt bläckhorn och slungade det mot honom. Djävulen regerar alltjämt här på jorden. Han finns här, mitt ibland oss. Här i detta nu. Han driver sitt onda spel. Här i våra byar. Genom trollkonor med vilka han ingått blodsligt förbund. Och det står skrivet i den heliga skrift, i andra Mosebok, eller Exodus, det 22 kapitlet, den 18 versen, där orden så lyda. En trollkvinna ska du icke låta leva. Och Guds lag är vår lag. En trollkona ska du icke låta leva. Jag tyckte att jag såg alltihop framför mig. Men trodde man verkligen på djävulen och häxor? Det gjorde alla. Från hovet och ner till minsta backstuga. Och det hade man trott på i alla tider. Kyrkofadern Augustinus säger att häxeri är förbund med djävulen. Och påven Innocentius den 8:e utfärdade en bulla 1484. Där han sanktionerar häxeriet. Och nu började häxbålen tändas på allvar ute i Europa. Och man räknar med att 30 000 människor avrättades för häxeri. Här i Sverige bröt farsoten ut vid slutet av 1600-talet. Och man hann ta död på cirka 300 häxor fram till 1704. När Urban Järne hjälpte till att få slut på eländet. Ja, men vilka var det som var häxor då? Det var människor, mest kvinnor, som var avvikande på något sätt.
Det kunde vara vad man kallade kloka gummor, som genom traditionen var kunniga i hur man lagade till botande salvor och droppar av olika örter. Gamla riter föreskrev att det skulle ske vid fullmåne. Hon plockar till exempel fingerborgsblomman. Den hjälpte vid hjärtbesvär. Blomman heter Digitalia. Rädslan födde tissel och tassel, och avunden var med i det onda spelet. Om någon av korna i byarna sinade, så trodde man att en trollkvinna hade tjuvmjölkat henne med hjälp av ett litet väsen som kallades för bära och som osynligt ilade fram i nattmörkret. Sankte Per och vår herre red på en väg, och Sankte Pers hist bröt sig, och vår herre signade honom. Vad vill du? Jag har någonting åt hjärtat mitt. Nu ska vi se.
Du var på åkeren. Det var varmt. Du gikk til betjen og la deg ned for å drikke. Da dök det opp en orm mitt framför ögon på dig. Du var rädd. Då kom du för det onda. Ta 3 dröper av detta här i muggvatten innan du går och lägger dig. Det är av fingerbergsblomma. Och sen lika vär morgon. Tack. Vi såg djävulen två gånger. Och det enda jag köpte med ögonen på. Först var han innanför fönstret. Var någonstans? Upp i Fäbon, upp över trollkärringen. Och Anders var hos nå. Och du rökte eller svavel om nå. Och sen gav han någonting. Och sen hoppade fanen mot oss på fönstret. Och sen var han på vall. Och så rusade han mot oss och körde bort oss. Och sen kom hon själv trollpacka. Flygade han sig genom luften och skrek. Sedan påven Innocentius givit sin sanktion till häxbekämpandet så skrev 2 andansmän, Heinrich Institoris och Jakob Sprenger, en praktisk handbok i konsten att behandla häxor. Boken kallades Häxhammaren och är en infernalisk handledning i tortyr. Fogden Johan Arvidsson tycks ha varit en av de mest nitiska häxjägarna här uppe i norra Dalarna.
Ta fast kärringen som lagar till kärleksdrycker. Men ta den unga med, för hon är värst. Ja. Hon har det onda ögat. Öppna. Tack. Jag kan inte tro att du slipper undan inte din trollkona! Fri! Så, kom med här nu!
kvinna ska du! Kona! Kom Jotan, kom Satan, ta mig hem till festen. Kom Jotan, Satan, ta mig hem till festen. Kom Jotan, kom Satan, ta mig till festen. Kom Jotan, kom Satan, ta mig hem till festen. Satan, kom ta mig hem till festen. Kom Jotan, kom Satan, kom ta mig hem till festen. Bitchen, bitchen, sverige! Varit det blå kull fyra gånger och bubblat med Satan. Jag såg när du hade djävulen hos inne i stuga och hon flög genom luften på en bock. Och mig förde till blå kull och ända så jag gick i kjortelen. Jag har följt med fyra gånger och bola med Satans dotter. Jag har följt med tre gånger. Och så fint det var. Och så mycket mat. Jag har hört vad den orden har sagt. Satans anhang! Vi ska ju bli en sista när jag har hört.
kände till sist. Soli Deo Gloria. Att människor kunde vara så grymma. Människor kan vara så grymma. Djävulsfruktan och skräcken för häxorna flammade upp i en vild vådeld. Djävulen hade slagit till på nytt. Det är det som vi kallar för masspsykos. Trodde folk verkligen på barnungarnas fantasier? Ja. Och det är det som är det sorgligaste i hela denna fasansfulla farsot. Hundratals barn här uppe i Dalarna pekade ut häxor. De samlade sig i flockar och äggade upp varandra med den ena häxhistorien värre än den andra. De arma barnungarna som fantiserade om Blåkulla och om häxorna, de dömdes också som djävulens handlangare och sattes därför i bykistan där många av dem dog. De räknades dessutom som trovärdiga vittnen mot de anklagade. Fogden Johan Arvidsson fick själv ta hand om förhören med de utpekade häxorna. Och han skrev ett brev till landshövdingen i Falun, Gustav Duval, den 27 juni 1668. Det trollpacket i Älvdalen är jag alldeles rådlös för. Fast de sitta i bojor, handklövar, kistan och stark vakt om dem hållas. Likväl fara de bort i Blåkulla på kyrkohedens kor. Fördärva landsmans och annat gott folks boskap. Och ingen vet när de fara bort eller komma igen. Utan de sätter jätter, sopekvastar och annat vad de vilja i sitt ställe. Jag har bifogat rannsakningen som förskräcklig är. Önskandes att Gud allsmäktig villeders nåde samt flera andra, som om dessa trolldomssaker skulle rannsaka, döma och exekvera, att intet ont må dem vederfaras. Den gamle krigaren Gustav Duval, numera landshövding i Falun,
fick ägna mycket tid åt häxprocesserna i sitt län. Och han hänsköt målen och domarna till Svea hovrätt, som vid den tiden bestod av rikets högsta ämbetsinnehavare. Karl den XI:s förmyndarregering med bland andra änkedrottning Hedvig Eleonora. Rikets högste ämbetsman, riksdrotsen Per Brahe, som var tveksam om häxprocesserna. Och rikskanslern Magnus Gabriel de Lagarde, en gång drottning Kristinas gunstling. Processerna som följde handlades alltså inte av de vanliga domstolarna, utan Svea hovrätt tillsatte kommissioner som reste upp till Dalarna. Det var mest jurister och präster som ingick i de så kallade häxkommissionerna. I en resolution uppmanar hovrätten prästerskapet att fliteligen förmana trollkonorna att bekänna sanningen och förehålla dem att de skola dö, antingen de bekänna vilja eller ej. Men fångarna fick inte avrättas mot sitt nekande. Och Svea hovrätt befaller alltså prästerna att ljuga för det anklagade. Katarina, för din egen skuld. För din själs välfärd. Mottag. Den heliga nattvarden. Katarina. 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 Erkänn! Inför mig vågar du erkänna allt. Katarina. Erkänn att du har farit till Blåkulla. Katarina! Erkänn! Erkänn, Katarina! Nej. Erkänn! Nej. Erkänn! Nej. Katarina. Erkänn! Erkänn! Och så till sist, i kyrkans namn och om mitt ämbetets vägnar, har jag dagligen och stundligen och min nit förehållit dessa anklagade och har mig nogsamt antecknade och redovisade att för sin salighets skull bekänna sin stora synd, vilket de flesta och gjort. Jag har handlat enligt Guds lag, vilken står över alla mänskliga lagar och under vilken alla höga eller låga måste böja sig. I Guds, vår faders, Jesu Kristi, vår frälsares och den helige andes namn. Amen.
För in knopare Elin Knutsdotter. Jämte vittnena mot henne. Du har inför mig bekänt att du under 20 års tid har farit med trolldomsväsende. Ni må kalla det öcken ni vill. Vidhåller du alltså din bekännelse? Mitt liv kan ni ta, men icke min själ. För fram vittnena. Ni har alltså sett den anklagade fara med trolldomsväsende? Jag såg när hon hade djävulen hos sig inne i stuga. Och hon flög genom luften på en bock. Ni har alltså sett den anklagade fara med trolldomsväsende? Mig förde till Blåkulla, Anders gick i kjortelen. Mig med 4 gånger. Och mig med 6 gånger. Fortfarande! Katarina, erkänn att du har farit! Nej, jag är oskyldig. Erkänn! Jag har inget ont gjort. Du nekar alltså fortfarande! Jag är oskyldig. Du vet, du framhärdar i förnekelsen. Kommer du inte att undfå Herrens heliga nattvard? Och förgås i helvetets plågor! Jag har ju inget ont gjort! Ni hör väl hur Satan talar ur hennes mun! Lugn! Jag har ju inget ont gjort! Jag ser sina Blåkulla många gånger! Hon har det onda ögat! Det är lugn! De ljuger! Tystnad! Ljuger!
Tystne, ditt ødets nævle! De anklagade kvinnorna dömdes till döden. Först att halshuggas, sedan att obole brännas. De arma barnen drabbades också hårt då Svea hovet stadfäste domen. Dessa skola stå tre söndagar och rad för kyrkodörren och med ris hudstrykas. Skall och dem ut i kyrkan ett särdeles utrymme förordnas, där de alla predikodagar ut i ett halvt år, så länge gudstjänsten varar, stå skola. Prästerskapet, skola av predikstolarna, hava för dem innerliga förböner, dess likes på deras gudsfruktan och bättring grann och noga akt hava. Gudstjänsten varade på den tiden 3-4 timmar och kyrkorna var ofta utkylda. Helig, helig, helig är Herren Sebaot. Hela jorden är full av hans härlighet. Herren är i sitt heliga tempel. Hans tron är i himmelen. Han är och nära dem som har varit ödmjuk och förkrossad ande. Han hör de botfärdigas suckar och vänder sig till deras bön. Låt dem oss därför trösteligen gå fram till hans nådetron och bekänna vår synd och skuld.
Och kyrkoherden i Mora, Elof Skragge, kunde den 31 augusti 1669 förnöjd skriva till landshövding Duvall i Falun. Välborne herre, nådige landshövding, gunstige befordrare, den kungliga kommissionen över trollväsendet har här genom Guds nåds underverkan mycket gott uträttat. 15 här i Mora och 6 i Älvdalen är avrättade. Här hörs skrän, gråt och klagan, både av föräldrar och barn. Herregud, näpse Satan och göre här uppå en nådig och faderlig utgång. Jag undrar jag vem som segrade. Gud eller djävulen. Men det är ju slut nu, morfar. Det är över. Förbi. Solen har gått upp. Slut. Förbi. Men avunden finns kvar. Och ondskan. Och grymheten. I Guds vackra värld.